We meet again. Oh yes, we do. How about we don't fight? Oh, I want to crush you. Fine, then you give me no choice but to destroy you. A few moments later. What a fight, huh? Yeah, totally great fight. Yeah, that's a really great fight. Yeah. But hey, can we be friends now? Yeah. We can be friends. Yeah. Right. Yeah, man. Saying it, it don't help. Yeah. Toka cat. Oh, yo, what passing the hammer? In there, yeah. Oh, don't get cat for me. Don't stand here, yo. Entonces yo espera mycket tio, så får vi se så att inte Daniel kommer. Ska vi se, då sätter jag mig här en stund. Så får vi se vad som händer här. Nu kommer han. Spela lugnt. Låtsas som det inte händer något. Den där förgjordade dojtan. Han har snutt min keps. Ja, det är vänta bara så får tag i honom. Jag väntar bara. Hej! Där sitter han ju. Nu så ska du få se. Har du snutt min keps igen? Nej. Nej, det var det. Nej. Jo, du har gjort det för du har den på dig. Jo, det har du. Har han på det där? Metallica står det. Det står Iron Maiden. Nej, det står inte Iron Maiden. Det står Metallica. Nej. Iron Maiden står det. Det står det. Iron Maiden. Bra, då får jag den. Tack så mycket. Jo, men det var väl fint att det löste sig att jag fick tillbaka min caps nu, va? Ja. Fick ju tillbaka den. Jag tänker inte göra någonting för att du snodde den, men gör inte om ett. Jag lovar dig, då händer något. Ja. Ja, okej.